6103, grafen visar hur Emilys lön i kronor ökar till följd av tiden x som hon arbetar. Som vi ser där så har vi x nu då, timmar där, och y är kronor, alltså lön. Ska vi svara på de frågorna? Har vi A, hur många timmar ska Emily arbeta för att få 1000 kronor? Så ska vi titta på 1000. Här är det 1000, och så 400, 600, 800, 1000 här. Tittar vi på blå, så har vi 5, 10, och det måste vara 12,5 timmar här emellan 10 och 15. B, hur mycket får Emily för 10 timmars arbete? Ska vi titta på 10 timmars arbete, det är 800 kronor här. Så 10 timmar är här. Så. C, så har vi hur mycket tjänar Emily på en timme. Och det kan vi göra så här. På 10 timmar så tjänade hon 800. Så om vi dividerar 800 med 10 så får vi 80 kronor per timme. D. Hur mycket tjänar hon en vecka då hon arbetade 36 timmar? Så har vi 80 kronor per timme. Multiplicerar med 36. Så 80 multiplicerar med 36. Ska ta fram min räknare här. 80 multiplicerar med 36 så får vi 2880 kronor.